like it's meant to be. Hej och välkomna till ett nytt program ur serien Ett förvandlat liv från församlingen Arken. Idag sitter jag här med en ung tjej som heter Anna-Maria Sandig. Välkommen hit. Tack så mycket. Mm. Du har ju också gått bibelskolan här på Arken för några år sedan. Ja. Mm. Och idag så ska du få berätta om något särskilt som hände i årskurs 3. Jag vet att du gjorde något speciellt under det året. Ja, det året var verkligen jätteroligt och utmanande på samma gång. Det var ju så att jag började ju årskurs 1. Och då tänkte jag ska gå ett år. Sen ska jag utbilda mig till ekonom. Men det blev inte så. För att då talade Gud till mig en dag och sa att ser du alla människor som kommer hit till bibelskolan? De behöver ledare. De behöver någon som kan ta hand om dem. Och jag vill gärna att du ska fortsätta. Då tänkte jag, okej, jag gör det. Och det blev jättebra. Mm. För jag har alltid drömt om att få åka ut på en längre resa och hjälpa människor. Antingen som volontär eller missionär eller vad det än kallas. Så innan jag började årskurs 3, då hade jag sagt till mina ledare att jag vill jättegärna åka ut. Så om ni behöver någon som åker ut och går i årskurs 3. Mm. Och så fick jag den informationen att nu kör vi igång. Och vi tror att du är rätt person att få åka ut. Så det var jätteroligt faktiskt. Att få den möjligheten. Visste du redan då var du ville åka? Eller? Jag hade ju varit på Filippinerna 2 gånger innan. Så jag kände ju till de platserna och ledarna där. Och jag trivdes där. Så, men jag tänkte inte att det absolut måste vara Filippinerna. Men det var ju kul att det blev det. Mm. Så du åkte till Filippinerna under årskurs 3? Ja. Under hur lång tid? Det blev 2 månader. Mm. Och innan vi hade ett uppstartsmöte när jag skulle få information om olika saker och ting så satt jag och bad över det. Och då kände jag att den helige ande sa till mig att du kommer åka till Filippinerna, du kommer vara där i 2 månader och lite andra saker. Och sen när vi satt på mötet då sa de exakt vad Gud hade sagt till mig. Så det kändes helt rätt att få göra det. Och sen, alltså det kostar ju också att gå årskurs 3 och det kostar ju att åka ut som missionär. Och det är ju inget som man ofta får pengar för så där, utan då får man ju antingen skaffa dem själv eller bli sponsrad på något sätt. Och när jag började söka efter fonder och olika saker då märkte jag ju att det var ju 5 jag kunde söka. 3 var redan för sent att söka och en av dem passade inte riktigt in. Och den 5:e trodde jag aldrig att jag skulle kunna få. Så då tänkte jag, nu får jag börja spara pengar. Men du sökte ändå den 5:e? Jag sökte inte den 5:e, jag sökte den 4:e. För då tänkte jag att den skulle jag nog kunna få ändå. Men då fick jag inte den. Utan en helg när jag åkte över till Paris för att vara där med en kompis som hade pluggat där. Så får jag ett telefonsamtal. Och då är det Roger Larsson som ringer till mig när jag går på gatan i Paris. Oj! Och då säger han till mig, jo, det är så att du har blivit rekommenderad att få evangeliststipendiet. För vi har hört att du ska åka ut till Filippinerna som missionär. Och vi tror att du är rätt person att få det här. Och det enda du behöver göra är att komma på ceremonin. Mm. Så då tänkte jag, ja. Varför inte? Vem hade rekommenderat dig då? Det var faktiskt Linda Berling som hade gjort det. För att då hade de en tjej som skulle ha fått det, men hon hoppade av och då behövde de någon. Så då mejlade han runt. Och. Mm-hmm. Hur stort stipendium var det på då? Det var faktiskt på 25 000. Oj. Och jag hade räknat ut att hela resan skulle gå på 30 000. Jaha. Så det var ju nästan helt precis. Ja, vad fantastiskt. Då kände du ännu mer att det här är vad Gud vill. Ja, verkligen. Mm. Det kändes som han verkligen hade omsorg om mig. Och planen var redan förberedd. Och sen innan avresa så hade Göran ett kuvert på sitt kontor. Med en gåva på det sista beloppet. Jaha. Så då fick jag in allting. Ja, det var jättehärligt. Mm. Mm. Men vem åkte du till på Filippinerna? Jag åkte, först så skulle jag vara i en kyrka och resa runt till olika kyrkor. Men det första skulle vara på en ungdomskonferens. Där skulle jag få vittna och be för ungdomarna och hålla i dansseminarier. Det var en lovsångs- och danskonferens som de har på
en kyrka i Sibu där vi samarbetar med. Och sen skulle jag få åka ut till deras dotterförsamlingar till olika öar och olika städer och bo hos familjerna. Och så skulle jag resa ensam såklart. Så det var väldigt tufft men väldigt roligt också. Utmanande. Mm. Och sen skulle jag vara en månad på en ungdom med uppgiftbas som vi också stödjer. Där kvinnor som varit prostituerade får en möjlighet att få ett bättre liv. Mm. Och vad hände under den här resan? Vad var det du minns mest? Ja, jag minns många saker. Det hände så mycket under den resan som verkligen förändrade hela mitt liv. Men jag fick ju dels lära mig att livet blir inte som man planerar eller som man förväntar sig på många sätt. Där lever man livet från en dag till en annan. Det händer så pass mycket och det finns så viktiga saker att prioritera när det gäller människor. Så ja, det kunde ju vara så att de hade sagt att imorgon ska du göra det här. Men sen dagen därpå, nej, nu ska du åka dit istället och nu ska du predika och nu ska du träffa de här människorna. Nu ska vi åka ut och ska du se alla våra barnhem där vi är. Okej. Men det var väldigt kul att få lära sig. Att ha ett öppet hjärta. Ja, och lita på Gud. Liksom, att han var med där vad du än skulle göra. Då. Ja, precis. Mm. Ja, och något av det som jag trodde inte skulle bli så roligt. Men som blev jätteroligt. Det var att jag skulle ju vara på det hemmet. Den basen där kvinnorna får lämna prostitutionen. Och så får de komma dit och vara där i cirka 2 år på ett lärjungaskapsprogram. Under den tiden så får de både undervisning i Guds ord, de får rehabilitering och även utbildning. Många kanske inte har gymnasiebetyg, i alla fall inte högskola, inte ens kvalificerade. Eller så får de en KY-utbildning i något som de kan göra praktiskt sen. Hur många är det som kommer? Hur många platser har de där? De brukar ha 15-20 kvinnor och deras barn. För ofta har de barn också, antingen nyfödda eller 3-5 år. Mm. Mm. Så de har ju barnverksamhet också. Så har de några volontärer och det kommer ungdomar dit från hela världen på ungdom med uppgiftresor. Mm. Så det var väldigt kul. Jag fick träffa folk från hela världen faktiskt när jag var där. Så de kom och gick och ja, det var väldigt spännande. Mm. En dag fick jag smaka koreansk mat. Det var så starkt. Jaha. Så det gick inte att äta. Okej. Okay. Mm. Var det specifikt, alltså var det typiskt koreanskt? Ja, ja. Det var en volontär där från Korea. Och hon hade med sina egna kryddor och sin egen mat. Hon skulle bjuda mig på middag. Så jag fick ta mjölkpulver och hälla i maten för att kunna äta. Här ser man. Ja. Mm. Men vad var din huvuduppgift här då under den här månaden när du var där? Min huvuduppgift var att jag skulle undervisa dem i själens helande. De skulle få upprättelse. Mm. Och det var en del av anledningen till att jag åkte till Filippinerna. Det var att jag skulle utbilda och ha undervisning i många kyrkor och där om själens helande. Och jag måste bara få fråga, hur gammal var du då? Jag var 21 år. 21 år? Alltså det är imponerande. Va? Mm. Vad kände du? Kände du ganska liten? Eller? Ja. Ja. Det kände jag mig faktiskt väldigt liten. Jättemodigt att göra det. Mm. Och jag blev ju väldigt hårt tränad som sagt under året. Innan jag skulle resa iväg. För det var nästan på slutet som min resa var. Så jag var med på alla helande dagar. Och det var mycket profetiska böner och djupa böner. Och det var väl inte det jag tyckte roligast egentligen. Men jag fick lära mig att det fungerar. Och att jag kan göra det också. Mm. Och det var väldigt uppmuntrande när jag var på Filippinerna. När jag fick hålla bönestunder på över en timme inför en hel församling och sen att de äldre kvinnorna kom fram och sa, du är så inspirerande, du är så ung och kan göra det här, nu tror jag att jag också kan göra det här. Det var kul. Men du märkte liksom att de blev berörda, att de fick ta del av själens helande också, eller? Ja, det hände väldigt mycket när jag var där. Jag minns i början när vi var där först med Anita
Och med Mona, då hade vi bara en helg i början av min resa. Och då var det faktiskt en man som var där, för han hade varit kvinna. Så han hade varit liksom prostituerad av kvinna. Han hade tappat sin identitet helt, kan man säga. Mm. Och ledaren Virgie, hon hade träffat henne på gatan och trott att det var en kvinna. Och hon brukar alltid samla in dem och ha lite information för dem som vill komma och lyssna. Och då hade hon frågat, är det någonting som du skulle vilja att Jesus gör för dig? Eller vill du ha en förändring i ditt liv, brukar hon fråga tjejerna då. Och så säger den här kvinnan, ja, jag vill bli en man. Okej, vad menar du? Och han var, nej, jag är egentligen en man. Så då fick han komma till det hemmet ändå, fast han var en man. Och de brukar inte göra så, men han var en väldigt ung kille, han var kanske 17 år. Och från början när vi kom dit, då kunde man inte riktigt se ifall det var en kvinna eller en man. Sådär. Men när jag kom tillbaka andra gången och skulle vara där imorgon, då kunde man se att det såg mer ut som en man. Och när jag åkte därifrån, då såg det verkligen ut som en man. Alltså han hade förändrats liksom både till sättet och hur han agerade och liksom sin personlighet, sin identitet på något sätt. Mm. Och då var det jätteroligt att få se den förvandlingen, att alltså vad Jesus gör för människor verkligen. Och många kvinnor som kommer dit, de är jätterädda. De har ingen som de kan förlita sig på. De blir utnyttjade varje dag, många gånger. Och får bara överlämna sina kroppar till vem som helst. Och vad som helst kan hända. Mm. Många har ju blivit slagna, men missbrukade alltså på olika sätt. Och många vågar knappt prata när de kommer. Vissa är så förstörda att de sitter bara inne på rummet i en hel månad ibland. Och är rädda liksom. Det är så olika från... Men du märkte också på de som hade varit där ett tag att, ja, det, att var, det var annorlunda? Eller? Ja, det var mycket annorlunda. Mm. Och jag vet ju många av de tjejerna som jag träffade för 5 år sedan när jag var där. Idag så har de flyttat hem, de har vanliga jobb, de tar hand om sina barn. Vissa har åkt ut och de är ledare på andra ungdom med uppgiftsbaser. Det finns jättemånga på Filippinerna. Så de fortsätter att vara lärjungar och tjäna Jesus på andra sätt. Och han, den där killen, han har utbildat sig till socionom. Mm. Och han äger sin egen restaurang. Plus att han är ledare på en ungdom med uppgiftsbas. Så det har hänt jättemycket i hans liv och jag är jätteglad för det. Han brukar gå runt och kalla mig för pastor. Jaha. Jag vet ju att det här var ju några år sedan som du gjorde den här resan och fick vara med om det här. Ja. Sen så kom du tillbaka hit till Sverige. Mm. Och lite häftigt var det också att jag vet att du träffade din man under den här resan. Måste jag bara få säga lite snabbt. Ja. Ja. Ja, vi träffades faktiskt andra dagen när jag var där. Redan andra dagen? Ja, men det var ju inga tankar på något sånt. Så jag hade ju gått 3 år på bibelskolan och innan jag åkte så sa jag till Gud att nu har jag levt 3 år bara för dig. Och jag sa till dig, liksom till Gud, att när jag slutar bibelskolan, då vill jag träffa den mannen som jag ska gifta mig med. Och då sa han ganska tydligt till mig, ja, men du måste våga öppna ditt hjärta. Alltså på något sätt, liksom, att man måste våga låta någon komma in och lita på den personen. Och så tänkte jag, aha, det kanske är dags nu då. Men jag visste ju inte var eller när. Jag tänkte ju aldrig att det skulle ske på Filippinerna. Det var som, man kanske träffar någon i Sverige i sommar eller nästa år. Eller jag vet inte när. Liksom. Mm. Men det blev där. Ja, det blev där. Och då hade jag hälsat på alla. De var ju ett team från Manila som hade lovsången. De har en organisation som heter Musicians on Fire. Och då åker de runt till olika konferenser och de är... spela med artister, många av dem är artister för de vill nå artister att bli frälsta på Filippinerna. Så var de där på den konferensen för att vittna om lovsång och hålla i lovsång och sådär. Då hade jag hälsat på alla förutom honom. Och så kommer han på morgonen, för mig såg alla likadana ut. Sen var jag säkert att jag hälsade på honom och jag behövde läsa boken Jesus heller upprättar på engelska för att förbereda mig. Så jag satt och läste min bok och så försökte han prata med mig. Och jag var lite
taskig. Gav väl inte så mycket uppmärksamhet till honom. Han försökte på alla sätt och vis. Och sen satt vi alla i teamet, träffades ju konstant hela dagarna och gjorde olika aktiviteter tillsammans. Och då märkte jag att jag började tycka om hans karaktär, liksom hans personlighet, och att det var lite vad jag skulle önska mig i min framtid. Men jag märkte att jag tror inte att det skulle bli något. Vi tog ingen kontakt efter den veckan, utan en månad senare började vi prata igen. Och idag är han din man. Ja. Ja, bor i Sverige. Ja. Ja, tänk va. Han har snart bott 4 år i Sverige. Han flyttade hit 1 år efter vi träffades. Det är ju en sån här underbar grej att när man ger Gud sitt liv, då kan han välsigna med saker tillbaka. Ja, så är det. Och han hade ju själv också tjänat Gud i många, många år och sagt att först Guds rike, hans rättfärdighet, ska ni få allt det andra också. Så det var ju rätt timing. Ja, på det sättet. Roligt. Men i alla fall, efter den här resan då, så kom du tillbaka och så... Ja, jag kom tillbaka och jag märkte att det fanns ett väldigt stort behov för dem att kunna få göra något praktiskt så att de tjänar pengar. De hade ju, eller har fortfarande, ett tryckeri där de gör handgjorda vykort med papper och färgar det och säljer det. Men sen så var det jättemånga som gick kosmetologiutbildning, frisörutbildning och sånt. Och de hade väl inte riktigt någonstans de kunde praktisera. Och de ville gärna jobba inom det sen. Och då tänkte jag, men det skulle man kunna göra på något sätt. Och hjälpa dem att kunna starta upp något sånt. Men jag visste inte hur och jag hade inga pengar. Jag pluggade på universitetet och min man var ny i Sverige och vi hade inte mycket pengar. Och jag visste inte hur det skulle gå tillväga. Men så en dag så träffade jag en kompis. Och så säger hon, men jag säljer Mary Kay. Jaha, vad är det? Hudvårdsprodukter. Ja, vad är det och vad går det ut på? Tänkte jag, hur bra tjänar man på det? Och så kom jag ju fram till ganska snabbt, okej. Det är en väldigt bra vinst om jag säljer den här produkten. Och hon kan sälja. Hon är inte en säljarkvinna. Hon pratar inte mycket med folk. Och hon är väl inte den som man skulle kunna tro skulle kunna göra det så jättebra. Alltså som alla andra. Och sen, då kan jag också göra det. För jag är väl lika bra som henne. Och så tänkte jag att det här kan jag göra för att få ihop en vinst och kunna skicka till Filippinerna. För jag hade ju inte pengar själv, men jag hade tid. Och jag hade en förmåga att tala. Jag har ju förmågan att ta kontakt med människor väldigt lätt och skapa nya kontakter och hålla upp kontakter. Och sånt. Och då tänkte så jag, du nappade och sålde Mary Kay-produkter? Ja, jag nappade och alla runt omkring mig tänkte, nej vad jobbig hon är. Ja, men du fick ihop pengar. Ja, jag fick ihop pengar. Jag fick jättebra kontakt med 2 gym. Så jag fick ställa ut där varje gång de har må bra dagar. Och de köpte. Och alltså, jag jobbade ju heltid. Plus att jag gjorde det här vid sidan av. Plus att jag faktiskt är gift. Ja. Och det är så mycket. Det var mycket som händer. Men jag fick lära mig att prioritera min tid. Och att göra det som är viktigast. Jag kommer ihåg en morgon. Jag var så trött. Så jättetrött. Jag hade jobbat hela veckan. Det var lördag morgon. Det spöregnade ute. Och min man var så att säga. Han ville inte gå upp i sängen. Och allting var liksom... Idag är det bara en sån dag. Man ska bara vara hemma. Och bara vila. Göra ingenting. Och här är planerat att jag skulle gå till det där gymmet. Och det var ju bara från 9 till 12 på morgonen. Och så skulle jag sätta på mig kavaj. För inom Mary Kay måste man ha klädkod, kavaj, kjol, pin. Och man ska se stilut, sminkad och klackar. Och jag brukade aldrig sminka mig. Du ville gå i stora träningsoverallen. Liksom. Precis. Ja. Och dessutom, jag var inte den tjejen som hade koll på smink. Alltså, innan jag började med Mary Kay. Jag brydde mig inte om någonting. Jag hade jättebra hud. Jag är så bra ut. Sen bara, vadå? Varför ska jag ha sånt där med en massa mascara och eyeliner och läpppenna? Men du kände ändå att det var liksom så starkt från Gud då, att du ville, du ville göra något för de här kvinnorna och du fick den idén. Precis. Och det blev ändå så. Ja, det blev så. Och jag fick jättemycket kontakter och folk som ville köpa. Fantastiskt. Och... Hur lång tid tog det för dig att samla ihop pengar? Ja, under 1 års tid så lyckades jag samla ihop en bra summa.
Så då... Och sen vet jag att du åter med de pengarna då tillbaka till de här kvinnorna. Nu i april så fick jag möjligheten att åka dit. Wow. Då åkte vi på en familjesemester och lite missionsresa. Mm. Då fick vi överlämna de här pengarna och då det är tre tjejer som ska bli utbildade nu som får, ja, de får stipendium. Så fantastiskt. Ja. Jätteroligt. Ja, jag tycker verkligen... att det är så häftigt med dig, Anna-Maria, att du vågar. Du begränsas inte av att, ja, men till exempel du vet inget om smink och du liksom, nej men vadå, vad har man det där till? Och så bara, nej men nu gör jag det här. Sätter du dig in i det och så säljer du och så, för att du har någonting viktigare som brinner på din insida. Precis. Och likadant att åka som 21-åring och undervisa om själens helande för massor med människor. Mm. Det är jättemodigt, men jag tänker att det måste bero på någonting. Ja, jag har väl sagt det innan, men när jag var barn då var jag jätteblyg. Uh-huh. Och mina föräldrar, de skilde sig, vi flyttade till en ny stad. Och jag var ju ett år när jag flyttade till Sverige. Jag pratade inte med människor, jag viskade till mina dagisfräknar. Så, men när min mamma blev frälst, då förändrades jag. Då började jag prata med folk runt omkring mig och jag fick en bästa kompis som var kristen. Och från att vara den blyga lilla tjejen som inte sa någonting så stod jag utanför våran lilla burken, alltså livsmedel, med lite mjölk och godis och konkurrerade med dem. Med min bästa kompis satte upp ett bord och sålde tuggummi från Israel och hemmagjorda ballonger med vetemjöl i sådana här som man formar med ögon och... Som man hade när man var liten. Ja, det har jag aldrig haft. Men... vi gjorde dem själva i alla fall. Okay. Och stod där och skrek till alla som gick förbi. Ja, kom och köp, kom och köp. Mm. Det var väl där det började lite. Det var då... Men jag blev frimodig helt enkelt. Mm. På grund av vad Jesus har gjort för mig. Varför ska jag då vara rädd? Liksom. Ja, det är jättehärligt. Så att jag tycker att det är så inspirerande. Mm. Att du liksom, precis som du tänkte om den här Mary Kay-tjejen, att kan hon så kan jag. Mm. Att lite mer så bland Guds folk, liksom, att vi inte ska tänka att vara begränsade, utan tänka att ja, men vi kan med Guds kraft, liksom, med Guds hjälp och hans ande, så går det att göra. Mm. Det är sant. Nya saker. Ja. Ja, häftigt. Och de här tjejerna har varit väl fantastiskt glada, kan jag tänka mig. Ja, de är jätteglada. Mm. Verkligen. Och jag vet att det finns ett stort behov. Det är ju det enda de inte har är ju pengar. Mm. Annars har de ju allting annat nästan. Så att det är viktigt. Men när jag var där då den månaden. Det var ju så häftigt att se hur de förändrades. Mm. Och hur de tog in undervisningen. Och hur de... började få liv igen. Mm. Alltså från insidan. Mm. Från hjärtat. Man såg att det hände någonting. Och de blev så berörda. Och de satt där med sina anteckningar. Och skrev varje dag. Varje förmiddag hade jag undervisning. Och förbön. Och det var väldigt kul. Och jag minns en speciell grej. Jag tycker om att göra saker praktiskt. Mm. Så en dag. Så skulle jag berätta om kvinnan som kom till brunnen. Och då hade de en liten brunn, men det var mitt ute i solen. Och de gillade inte sol. Nej. Men jag tog ut dem där och så fick de stå där. De stod nästan i halvskugga med paraply på sig. För att jag skulle se det där exemplet. Men alltså, det är ju så. Och de blev ju berörda. Mm. Men det är ju sådana kulturskillnader hela tiden. Och det får man lära sig och ta även i Sverige. Ja, folk i Sverige är så reserverade. Jag förstår inte. Folk borde vara mer öppna mot andra. Jag vet bara när man går ut på promenad ibland så hejar man på folk. Och så var det en familj ute och så frågar barnen sin mamma, känner du henne? Mm. Liksom, vem är hon? Att hon hejar på oss. Mm. Ja, det kan jag hålla med om. Vi är lite speciella här i Sverige. Mm. Ja, och därför... Men det kan vi vara med och ändra på. Och framförallt du kan göra det som finns i ditt hjärta då. Säga hej till människor. Ja. Men du, ett jättestort tack för att du kom, Anna-Maria. Det var jättehärligt att höra din berättelse. Och det blir spännande att se vad Gud har framöver i ditt liv. Mm. Du kommer nog få vara med om många spännande saker, kan jag tänka mig. Mm. Ja, det tror jag. Ja.
Ja. Tack så jättemycket. Mm, tack att jag fick och komma. Tack till dig som har sett det här programmet. Och jag vill också uppmuntra dig att gå med Gud du med. Och fråga honom vad han vill att du ska göra. Och tro på det han säger. Och be om Guds kraft att förverkliga det som han vill i ditt liv. För det är möjligt för oss alla. Tack så jättemycket för idag. Vi ses en annan gång. Today I meet you up on the clouds we will fly. Today I meet you.